Idag hamnade jag i en situation där jag kände, nej, har jag gjort så här igen? Så många gånger som jag har försökt att bli bättre på många områden, men det finns ett specifikt område i mitt liv som jag känner, när ska det bli bra? När ska jag kunna välja rätt från början? Och då tänkte jag jättemycket på något som står i Bibeln. Där det står ungefär så här. Det onda som jag inte vill göra, det gör jag. Och det goda som jag vill göra, det gör jag inte. Vem kan hjälpa mig? Och då kommer svaret, Jesus Kristus. Är det så att du brottas med saker i ditt liv som du vill lägga av och vill lägga ner, vill göra annorlunda. Och du känner att du kämpar och kämpar men det ger inte resultat. Jag, tillsammans med dig, vill bara lämna det till Jesus. Jag har också många områden i mitt liv som jag vill bli bättre på. Vi lämnar det till Jesus. Vi räknar med hans hjälp. Vi räknar med att han är den som kan göra en förvandling på insida. Som kan ge uttryck i hur vi lever, hur vi väljer. Så låt han ta dina svagheter och visa sin starkhet genom dem.